vi kör, vi kommer vara sämst ändå. Nej, Olivia kommer vara bra på det här. Olivia? Ja. Hanna glas. Olivia? Lina Hurtig. Det känns som att den är vän med mot dig. Olivia? Amanda Gillestedt. Tänk dig vilken rolig logg. Olivia? Fridolina Rolfö. Har jag ens mina linser på mig? Olivia? Ja, men jag vill bara svara. Reglerna säg är... då. Va? Sofia Jakobsson. Ja, jag hade inte ens tänkt att säga det, men nej. Tack. Sofia Jakobsson. Vad hade du sagt då? Rodda. Olivia. Emma. Du får den. Gud, nu vart jag osäker. Jag vill säga Nathalie Björn. Är det Emma? Olivia! Emma Berglund. Olivia. Amanda Nildén. Ja, Emma. Roddar. Fläck plus sten plus i plus USA. Nej, virus? Nej, inget virus. Sten i US. Sten. Men Black Stenus! Black, såklart. En svart färg där. Men det är helt otroligt. Var det allt? Ja. Ja, men det här var ju inte kul. Det här klipper du fort.